Då ska jag lösa det här ekvationssystemet och jag löser det här då med additionsmetoden. Så jag sätter igång direkt och adderar ihop eftersom att jag ser att jag har en negativ y-term här och en positiv y-term här och de tar ut varandra direkt här. Så kvar på den här sidan får jag bara 4 stycken x och här får jag 8. Så 4x är lika med 8. Jag delar med 4 på båda sidor så får jag att x är lika med 2. Och så sen så smackar vi in en 2 istället för x här så får jag 2 gånger 2 minus y är lika med 3. 4 minus y är lika med 3. Kan addera med y på båda sidor. Så får jag 4, oj, vi byter färg. 4 lika med 3 plus y. Subtraherar med 3 på båda sidor. Får att y är lika med 1. Sådär. Och här ser man ju det redan. 4 minus 1 är 3. Så svar. X är lika med 2. Y är lika med 1. Så här har jag en lösning till ekvationssystemet. Så det jag kan göra här då det är att skriva om de här båda ekvationerna på k-form. Om jag gör det här, vi kan ta och flytta den där en liten bit. Vi flyttar den så där. Så har vi kvar den. Och så sen så skriver vi om det här på k-form. Jag tar och flyttar över det här y på den sidan. Så får jag 2x är lika med 3 plus y. Och här så subtraherar jag med 2x på båda sidor. Så får jag att y är lika med minus 2x plus 5. Så då har jag redan skrivit den här andra ekvationen på k-form. Så för att få den första ekvationen på k-form så ska jag bara subtrahera med 3 på båda sidor. Så får jag att y är lika med 2x minus 3 och y är lika med minus 2x plus 5. Så här har jag de båda rätta linjerna som motsvarar de här båda ekvationerna då. Så då sätter vi in det här då. Så då har vi 2x minus 3 hade jag och så sen ska vi ta då minus 2x plus 5 som andra. Och så sen kör vi rå bara. Och då ser vi att vi har en skärningspunkt där. Om vi tittar på skärningspunkten så ligger den i x lika med 2, y lika med 1. Och det är vårt svar på vårt ekvationssystem.